Hej! Mitt namn är Björn. Och jag är kränkt. Häromdagen så bestämde jag mig. Jag ska köpa en tygpåse. Det var dags. Jag sökte runt lite grann och hamnade på en Facebook-sida för ett företag som heter Pi Design. Eller Pie Design. Jag möttes då av det här budskapet. Björn såld. Man går in på en Facebook-sida på gott humör och möts av budskapet att man är såld. Det är obehagligt. Det är nog svårt för någon som inte har upplevt det att förstå känslan. Jag har läst om slaveriet och jag vet att det inte verkade speciellt fräscht Det är liksom 2018 Jag sökte efter en ansvarig för den sidan för att kunna fråga hur de tänker Om de inte vet vilket år det är Jag upptäckte en Pernilla Tengberg Eliasson som driver företaget Nu kan jag dock inte skälla på henne Vi är nämligen Olyx. Syskon. Hon är också kränkt, av minst lika drastiska skäl som jag. Hon har nämligen blivit tipsad av sin dotter om att det finns en hemsida som heter Partykungen. Där de säljer dräkter till barn så att de kan klä ut sig till samer. I, i dräkter som liknar samernas folkdräkt. I en film som publicerades på Expressen så får man se henne berätta om upplevelsen. Hon tittade på bilderna och tänkte, citat att, så här kan det ju liksom inte gå till. Hennes tioåriga dotter, hennes reaktion var att gråta. Bara gråta. Hon tog det väldigt personligt. Och hon tänkte. På den utbredda rasismen mot samer som finns i vårt samhälle idag. Pernilla är inte ensam. Jag gick in på Partykungens Facebooksida. För glömda var mina tankar på att ha läst Björns Hold. Nu var jag tvungen att ta tag i det här. Jag såg att många hade reagerat. Det fanns en mängd upprörda samer. De talade om kulturell appropriering Märkligt nog så hade vare sig Pernilla eller några av de andra som protesterade av bilderna att döma, samedräkter på sig De kanske äger sådana, det vet jag inte men de gick uppenbarligen omkring med andra kläder som människor från andra kulturer har tillverkat Jag sökte vidare Sveriges Television hade fått tag på en same som faktiskt arbetade på Partykungen. I det här laget så hade Partykungen redan tagit bort de här kränkande dräkterna. Och man tog upp bland annat bildtexten till plaggen. Man kunde läsa, och nu ska jag citera här, få chansen att uppleva hur det är att vara same. Vår partysame, han vände sig emot det här. Absolut. Han tyckte det var en dum formulering och jag citerar vad han säger. Man kan beskriva att det här är en tolkning på en samisk folkdräkt och sen är det inte något mer med det. Det är inte direkt som att du tar på dig den och du blir same. Det var nog inte det bästa ordvalet. Säger den anställde till Sveriges Radio, som citeras vidare av Sveriges Television. Här borde ju den statliga radion och TVn slagit näven i bordet. Man borde ha frågat direkt vad han menade. Bestämmer vår party same, vem som kan bli same? Är same någonting som man föds till? Nej. Det kommer inga följdfrågor. Sannolikt så är ju reportrarna lika chockade som alla vi andra över de här parterkläderna. Så man glömmer fråga. Jag tror inte man hade gjort det om det var Jimmy Åkesson som hade sagt att det inte är inte direkt så att man tar på sig en svensk folkdräkt och blir svensk. Det är märkligt det där faktiskt. Samer finns onekligen. Jag tror alla är överens om det. Inte minst vi skattebetalare är överens om det eftersom att vi betalar miljontals kronor varje år till Sametinget så om man har ensam rätt på att bedriva rennäring På grund av att det ingår i deras uråldriga kultur, hävdar man Det finns inte så jättemycket bevis på att de har hållit på med rennäring så jättelångt tillbaka egentligen, men, men nu är det sagt så när samer flyger helikopter för att uh, valla renar eller kör runt med sina snöskotrar inte alls iklädda samedräkter så är det ett uttryck för deras uråldriga kultur som måste bevaras till varje pris på svenska skattebetalares bekostnad. Så är det. Samernas kultur är väldigt viktig därför att samerna finns. Samerna är ett folk. Men när Björn Söder kommer och säger att uh, Samerna är ett eget folk. Då blir det liv, från höger och vänster. Alla blir jättearga. när Björn Söder ska inte få vara talman. Och vips, nu är han inte talman. Han tyckte fel om samerna. Han kan inte representera det svenska folket för, för, för han tycker att samerna är ett eget folk. Precis som tydligen alla samer tycker, och alla journalister och alla andra som nu är upprörda. Det är mycket bättre att få en gammal kommunistant på den där talmansposten Absolut, jag glider från ämnet, jag märker det, jag märker det Jag är splittrad, jag är inte samlad alls efter den här kränkningen mot det samiska folket Tänk att man kan sy upp en dräkt för barn så de kan se ut som samer Va? Nej Jag ber om ursäkt för att jag kränktes över att jag fick läsa att jag sålts Skäms. Pernilla Tengberg Eliasson har varit med om någonting mycket, mycket värre. Hon har tvingats se den rena onskan förklädd till partydräkt. Jag eh, hoppas att den här filmen har varit givande. Att du har förstått hur hemsk den här utbredda rasismen är. För det är viktigt att tala om. Vi springer runt människor och säljer ganska dåliga kopior av folkdräkter. Det här är rasismen 2018 och den är inte okej. Okay. Stöd min informationssatsning genom att swisha till 073-50 440. Alltså 073 50 90 440. Sprid mina filmer. Följ mig på sociala medier. Och eh, tillsammans så ska vi se till att få bukt med alla kränkningar som sker i samhället. Det är mycket kränkningar nu. Det är många människor som känner sig kränkta för olika saker. Det kan vara spritnamn på godis. Det kan vara partydräkter. Tänk på det.